Fina minnen från Champions League-tiden och fina matcher blir det ikväll när Bayern München på bortaplan ska spela mot Lazio. Bayern München som är lite svajig i form, men vi vet ju vad Bayern München står för när det gäller Champions League och de har en matchvinnare i Kane. Men jag tror att de kommer få det lite halvsvettigt på bortaplan mot ett Lazio, ett listigt Lazio med Sarri som coach. PSG blir naturligtvis stor favoriter hemma mot Real Sociedad, men kom ihåg att Real Sociedad hade ett gruppspel där de inte förlorade och spelade två kryssmatch mot Inter. Vad jag ville säga med det här är att jag tror att det kan bli två riktigt jämna matcher över tiden. I dubbelmötet så går naturligtvis Bayern München och PSG vidare. Jag tror det blir lite målsnåla matcher och se upp som sagt för både Real Sociedad och Lazio. Hörs och ha en trevlig kväll!